du så här odimmigt. Mm. Har du inte varit på en vecka, tror jag? Nej, något sånt. Nej, det är länge sedan därför. Ja. I och för sig har jag sett att det sitter på någon och äter frukost, men det har ju varit lite dimmigt. Ja, det är inte idag. Det är inte idag. Vad är det för dag idag då? Det är avresedag. Avresedag? Mm. Var ska vi åka då? Ja, till Madeira har vi tänkt. Ja, eller Porto Santo. Porto Santo, ja. Mm. Precis. Är planen? Ja. Nu åker jag lite förbi Lissabon. Ja. Det är nästan ingen omväg. Nej. Då kan vi stanna till där om vi får en sämre prognos än det. Ja. Första dygnet. Men du, då har vi lite att fixa med när vi åker. Ja, det har vi. Vi ska handla och laga lite mat och ja. Packa ihop oss och sådär. Ja. Mm. Ja. Men då ska vi äta frukost klart och så sticker vi igång med sakerna. Ja, nu ska jag faktiskt inte börja blåsa från förmiddagen heller, så det blir väl efter lunch man gång. Ja, okej. Ja. Ja, men då... Då önskar jag dig en trevlig, fortsatt trevlig frukost. Old man, pray, please tell me how deep my these seas be. Nu är vi nästan punktliga. Ja, lite senare. Lite senare. Men det blåser bra. Ja, det gör det. Det blåser jättefint. Ja. Och vi tror att allt är igång. Ja, jag tror det. Garmin in reach. Ja. Fast seas. Ja, vi har lite mat. Ja. Sjösjukeplåster. Ja, jag tror allt är. Och sjökojen är bäddad. Och cyklarna är med. Cyklarna är med. Vi har checkat ut och betalt hamnavgiften. Ja, men ska vi sticka, jag behöver inte säga till Madeira, men mot det här hållet? Ja, det gör det. Ja? Ja. Fair winds. Hej då, Le Chouinche och fastlands-Europa, förhoppningsvis. Bra segelvind. Snart solnedgång första kvällen. Ja. Bara 4 kvällar kvar. Då har vi varit ute och åkt båt ett dygn lite drygt. Ja. Hur tycker du det har gått hittills då? Det har väl gått bra. Ja. Det har gjort mest bra vindar. Lite motor. Bara. Lite motor. Mm. Men hellre där, för hårda vindar. Mm. Har du sett något kul? Mm, tänker du på valar? Ja. Ja, det var väl. Faktiskt. Mm. 2 stycken. Ja, ja. Jag hoppas de fastnade på filmen. Mm. Ja, men då är det väl typ 4 dygn kvar kanske. Ja, 3,5 åtminstone. Ja, det ska bli roligt. Mm. Verkligen. Mm. Octopussy. Ja. Mums. Men hur har den kommit upp, undrar jag? Kan den hoppa, eller? Tydligen. Ja. Då kör jag lite där, sen där stor bläckfisk. Okej.
Känns det bra? Ja, tycker jag. 6-7 sekundmeter med plattläns. Ja. Mot mål. Ja, det är bra. Ja, jättebra. Var det bra att diska? Då är det dag 3. Ja. Eller dygn. Det är kväll 3 i alla fall. Ja, kväll. Ja, dygn. Ja. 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 Sen har det hänt något med vågorna också. De är lite högre. De har växt till sig här på under dagen. Ja, kan man säga. Nu är det dag 4. Dygn 4, ganska exakt. Ja, det, ja. Sen vi gav oss... Ja, vi lämnade Le Chouinche. Ja. Mm. Det gungar lite här. Ja, det gör det. Något vill säga om det här dygnet? Sist? Ja, det har gått ganska bra. Ja. Jag har haft runt 10 sekundmeter mest hela tiden. Det har gått upp till 12 till och med. Mm. Det går fort. Ja. Det är bra fart. Ja. Vi har snittat en 7,5 knop. 7,5? Ja, i snitt. Toppat på 10 knop. Ja. Men du, då är det inte så jättelångt kvar. Det kan vara 30. Nej. Det är, jag tror inte det är 20. Va? Oj, då måste vi titta. Nu tittar vi här. 22. 22 distans kvar. Ja. Och då säger den att 3,5 timme. Och då kan det betyda att vi kommer in innan det är kolsvart i alla fall. Ja, det borde det. Och sen är det lite kvar på mörket också. Ja, ja. Ja, det är precis på hållet att vi hinner innan det är mörkt. Ja, men vi får skynda oss. Ja. Bra, bra. Ja, då blåser vi lite mer igen. Ja. Då är vi i Porto Santo. Nej, inte så plötsligt. Ska vi in i hamnen här och se om vi... Det är fortfarande ljust. Ja, härligt. Nu ska vi försöka lägga till vid en boj eller ankra eller något. Vi får se vad det blir. Ja. Behöver du hjälp? Nej, filma du så gör jag det. Ja. Elegant. Ja. Se till om jag ska hjälpa dig med något. Nej då. Ja, om du tar i lite mer. Där. Ja. Gud. Rasande elegant. Ja. Ska vi se vad Porto Santo har att erbjuda här.